Det kändes nu. Ja, precis. Ja. Ja, du kör. Jag ringde ju Jack och frågade om jag skulle med. Vad såg du? Ja, jag gjorde det. Jag var
tuff tid för han nu när han kör hemifrån. Så det gör vi fem på morgonen. Ja, det måste vi vara. Ja. Har du varit till vandring? Nej. Nej, jag bara tänkte fan, just nu är man väl ändå lite äldre än vad man brukar göra. Ja, man kan inte häva lite. Titta. Det är riktigt imponerande. Vuxen på en till max. Det är inte så. Det är någon som får ifrån rumpan och en till. Jag sa 10 så. Vad sa du? Jag sa 10 så. Jag gör det. Tack till honom. Tack, precis. Ja. Det står jag ju inte på handkapen. Jag är lika duktig som du. Det är så pass. Ja, klockan 8. Vi är såna au-au-skogar. Jag drack en jäkla massa kaffe under tiden som jag stekte dem. Jag han förra gången, han hade en massa larm och ursäkt och så är det inte sant. Det är en lille här. Ska du mena din kvalitet? Visa sig inte den lille här. Ja, det är så jävla roligt. Kan man ha ont i kroppen och sitta torstans? Åh, Martin. Ja, det är nog det.
Han er jo sådan lidt, man. Ja. Altså, der er fejl og fejl og grov. En hot dog? Nej, det är en kusin. Är det så? Har inte Jesper varit med sig nu?
Det är 14, 15, 16. Va? Det är 16 på träningarna nu. Ja. Så det är... Tobbe heter han. Är Tobbe kvar? Han är duktig som fan. Ja, det går in en 6-7-9. Men det är ju de flesta spelar handboll som... Ja, det är det.
team. Jag håller mig till springa på kanterna. Ja.
var blev de placerade i femman och sjuan? Ingen aning. Jag har inte koll. Ingen aning. Jag tror det blir sexa eller sånt. Ja, det var inte de på mig förra året. Eller missade precis sista matchen och sånt. Det var nära. Ja, det var nära. För två år sedan kvalade vi upp. Det är två år sedan. Ja, för då var det typ sista matchen. Ja, ja. Ja, vi räckte ut på straffar så ni var en match till. Jag kommer inte ihåg hur det var. Då är det tajt. Ja. Bara hundra fram. Ah, det är så. Kom igen då. Oj, nej, förlåt. Jag tänkte inte mig far, förlåt. Jag tänkte precis säga det, var lugna. Det är Thank you.
en av de bästa sökt i Borås Ege som hade spelat. Det var så. Han var här i. Bra försök. Han har bra kultur. Han har riktigt bra kultur. Men sen har vi ju Kjell också. Han är utom tävlar. Han spelar i en egen liga när det gäller just det. Han sitter inte på mig, han är ute och springer. Jag kom hem, då gick vi emellan så jag hade sådana skolgård. Det var ju alltid jag här som tävlar idag. Det här vann varenda gång. Han höll på en orientering och skulle se det. Så la han sig till 2 år och tänkte fan det är så bra. Då sprang han under sig. Han bara vet själv till slut. Så blev det utsägande så bara fortsatt. Nu. Ja, det är jättebra. Ja då. Det ser inte ut som det. Det ser vänsterbacken där. Det är jävligt. Jag tror att du ser det. Säg inte. Jag har ingen idé. Nej, du har fel. Det är inte konstigt att börja läckra på den när du håller på ifrågasätt och så. Nej. Hela boom.
Okay.